Sam Hallam, Champions Hockey League, match mot det tyska topplaget Ingolstadt väntar idag. Hur är känslan? Jättebra, jag tycker vi har haft en bra utveckling sen förra veckan och jag tycker att vi ser ganska pigga och fräscha ut. Vad kan du säga om Ingolstadt som lag? Jag tycker de är rätt solida. Jag tycker de har flera riktigt skickliga spetsspelare som kommer ställa oss på hårda prov. Och vi såg ju sist hur de, bland annat i powerplay, levererade väldigt bra. Tyska lagen brukar ju oftast kännetecknas av en något nordamerikansk stil och mycket fysiskt spel. Är det något ni har pratat speciellt om? Lite grann, men jag tycker att Ingolstadt mer är ett spelande lag. Många av deras importer är mer åt det skickliga hållet än åt det fysiska hållet. Men det är ett lite större fysiskt inslag ofta när de möter europeiska lag. Så det är jättenyttigt för oss att lära oss. Förra året så mötte ni ett annat tyskt topplag, Adler Mannheim. Kommer ni kunna ta med er någonting från det mötet? Svårt att säga. Jag tyckte Adler Mannheim var ett otroligt väl coachat lag som spelade väldigt strikt och smart, och Ingolstadt är lite annorlunda, så det är inte jättemycket från den matchen tycker jag, utan snarare en del i vår utveckling här att möta ett tyskt bra lag. Förra veckan drog det igång med första matchen, då spelade ni mot Brayhead Clan och vann med 10-2. Vad tar ni med er från den matchen? Jag tyckte vi gick in i matchen och visste att vi var förväntade att vara det klart bättre laget och klarade av att leverera en insats som där vi var det klart bättre laget, och det ska göras, och det var vi väldigt nöjda med. Sen tyckte jag att vi hade små enheter i laget som hittade väldigt bra kemi, och Peppe Lund och Hilding kom igång ordentligt med poängproduktionen direkt, och det hoppas att de fortsätter ta med sig det självförtroendet ut på isen ikväll. Efter förra veckan var det ett något skadedrabbat Lakers. Hur är statusen på truppen just nu? Det är ungefär samma läge som när vi avslutade den matchen. Det vill säga att på backsidan så har vi Niklas Lundgren och Erik Martinsson som utgick ur senaste matchen, och Corey Murphy utanför lagutställningen. Och sen har vi några frågetecken vi ska se under eftermiddagen här hur det ser ut. Slutligen, vad har du för förväntningar på kvällens match? Att vi ska fortsätta hitta en utveckling i vårt spel, och likväl att vi ska ha en minst lika bra och förhoppningsvis ännu bättre energi i spelet än vad vi hade sist hemma. Tack så mycket, lycka till. Tackar.